här: TODC-paradigmens realkoefficient i förhållande till inkarnationsprincipens fundamentaldoktrin. För det här är fruktansvärt viktigt att ni fattar det här. För det här är någonting som ingår, tycker jag, på att åtminstone ska ni ha förstått det här på bibelskolenivå. När man sen går vidare för att förstå de här doktrinära disciplinivåtgärderna som man ser i inkarnationens mysterium, då rör vi oss på en helt annan nivå som jag inte tror att vi ska beröra här. Okej, frågor på det här? Jag har en fråga, Tommy. Hur gick det egentligen till när Jesus föddes? Det beror ju på... Var det inte storken? Men jag har hört att det var någon får. Det är inte helt fel. Vadå får? Det finns väl ingen får här? Va, men var det inte så här från Grinchen, från skyn? Men föddes inte Jesus innan han föddes? Vi måste ju också skilja på sonens eviga födelse och hans inkarnation. Men vadå fel? Nej, men... Grin. Var det en kusin eller? Ja, så kanske det var. Ja, det första har inte med storken att göra i alla fall. Va? Men var det inte med Lucia som födde Jesus? Ja, så var det. När pappa kommer med ett frö till man. Då kommer du med ett frö! Jag odlar om Jesus barn! Kan jag också få ett frö? Det är ett paket! Tommy! Ska vi göra så här nu? Vad är klockan? Ska ni inte ha rast nu? Nej, men vänta här. Vi gör så här. Ni får åka iväg. Men jag vill veta om Jesus. Det ska du få reda på. Men då skickar jag iväg med den sedvanliga tidsmaskinen. Ja! Yeah! Lämnar här med den heliga manualen för tidsmaskinen. Nu drar vi! Ja! Okej, då ska vi se. Ja, det är bara kul. Ska man inte resa? Ska man inte gå igenom den där? Vi ska till Onor. Om Balio hade varit här. Men vi ska lite innan Onor. Jag måste ladda ner en app här. Men vänta lite. Nu skiter vi det här. Nu kör vi! Ja, pappa? Ja, min son. Var är offret? Offer. Det finns alltid offer. Men vad var det för sång du sjöng på? Jag är ett barn till Abraham, ja. Var kör vi? Jag aldrig i livet! Vi kollar! Tobias! Pappa, det är lite... Det är konstigt det här. Var är offret? Gud utser sitt offer. Ser du, min son? Gud utser sitt offer. Abraham! Vänta, Abraham, du behöver inte... Men vänta, vad gör ni här? Nej, men Abraham, det är lugnt. Gud har fattat. Han kommer ut se en bagge åt dig. En bagge åt dig. Freak, vi har ingen bagge. Är det någon som har en bagge? En bagge? Ingen bagge eller något som ser ut som en bagge? Men vad bra att det här ordnar sig. Men hörni, jag vet vad ni håller på med.
Håll er utanför och blanda er inte med historien. Nej, nu åker vi tillbaka. Och ingen trycker på några knappar. Håll i mig nu då. 1, 2, 3! Tobias, låt nu mig sköta det här så att vi hamnar rätt. Så att vi hamnar vid bebådelsen. Yes. Så blir det minst tak. Frågor på det? Nej. Vad var bebådelsen? Det kommer vi få se. Vi kör in. Var inte rädd! Okej, nu är jag lite rädd. Var hälsade högt benådade. Hej. Du, Maria. Ska jag tala om en grej för dig? Jo. Du är gravid! Ja! För 33 år. Ja. Och ja, då, vi ska se här. Det ingår då att ja, den helige ande ska komma över dig. Du ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Okej. Okay. Och ja, vi ska se bla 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 bla. Han ska ja, han blir stor, han ska bli den högste son, Herren, det ja, Davids tron. Ja. Ja, och sen ska han härska ja. Hans välde ska aldrig ta slut. Och skriver du på nu så får du kallas Herrens tjänarinna. Ja, men det låter inte så pjåkigt. Vill du kryssa i rutan för fler erbjudanden? Nej, det här känns tillräckligt. Det är bra så. Det är bra. Men då är det bara att skriva under här. Ja. Skriv där med ditt namn. Ja, men suverän! Så det är helt underbart. Då är det bara att vänta och se och... ja, men ha det bra! Jaha. Ja, ska vi vänta 9 månader nu eller? Nej, det är lugnt. Den här är kopplad till tidsmaskinen. Så det är bara att trycka Betlehem plus 9 och så är det lugnt. Jaha, ja, okej. Vänta lite då. In fort. Okej, är alla beredda? Ja. Håll med. 1, 2, 3! Ja. Det här är mig. Nu gick vattnet. Aj, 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 Jesus kommer! Jesus kommer! Hosanna! Ska vi
Josef junior. Jesus. Josef junior. Jesus. Josef junior. Jesus. Var ska vi lägga honom? Jag vet inte. Kanske... Ja, men det är perfekt. Kolla kronan här. Den ser lite obekväm ut. Vänta ett tag. Här ska du få se på grejen. Vänta nu. Ska ni åka dit? Jaha. Vi kan gott behöva motion, eller hur? Jaha. Det var inte att mucka! Jag sa det var inte att mucka ju! Var inte rätt! Skit! Var inte rädda! Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Ja, men då får vi ju försören ta till att leta hela på detta pågasnöret under sådär. Kom nu! Jesus är alla löftens jag, på honom jag tror. Där! Bra gubbar! Gubbar, kom in nu! Kom, kolla, kolla! Här är han ju! Nej, men vi spolar det här. Ja, jag tror det var. Det är gosan pågen ni har letat efter! Vi har ju! Vad ser jag? Baltasarina. Men hon är alltid borta. Killar! Hallå! Vänta på mig! Det här kommer. Ja. Ja, men resekamrater. Ja. Vi har nu följt stjärnan. Vill ni se en stjärna? Se på mig! Ja,
en bra stund nu och vi närmar oss Betlehem. Jag tänkte bara kolla, vad tog ni med för gåvor? Ja, jag tog med mig rökelse. Kände att det borde bli en bra grej. Jag tog med mig myrra. Jag tog med mig lite guld här. Guld? Guld. Det var väl lite käckt. Alltså, och så specialdesignad korg. Baltasar, sa inte vi en maxgräns på 50 eller något? Ja, just det. Jag tyckte att vi kom överens om. Det här kostar jo, typ... Jo, men det är ju så fint. Men hur mycket betalade du för det? Precis. Ja, jo, lite mer. Lite mer kanske. Då? Kanske 2,50. Ja, vad betalade du, Kasper? 48, ja den här kostar ju 2 drenare, men 48. Jag tror det var 35 och 50 ungefär. Och sen en liten kruka till det, 2 drenare. Ja. Det måste ju kosta, ja. Så har du 240! Ja, 250 denarer. 250 denarer! Ja, men hur ska det här se ut för oss? Förstår du vidden av vad du har gjort nu? Det är till och med lite lila på den. Fint. Men hur kommer vi att se ut? Då vi kommer fram och ger det här. Nej, liksom... nej. Alltså jag tycker vi röstar om vem som får ta den. Nej. Vi röstar. Nej. Varför den har inte? Ju jag betalat vi för. Vi kan inte rösta, vi kan lotta. Vi lotta. Alla lägger den här i mitten och så kan vi liksom dra lott och så får vi. Jaha, nej. Ja, men då. Så jag, nej. Ja, men låt bli då. Jag har ju köpt det för mina pengar. Det är ditt samvete. Mm. Ja, nu går vi. Okej. Nu är det gäller. Det här. Så. Se visa ut. Det store konung. Tack så mycket! Du stora, nyfödde konung, som med en stjärna har kallat oss från Österlandet. Vi har följt för att överlämna dessa gåvor av myrra. Rökelse. Och guld. Sa du guld? Ja, guld. Sa jag att det skulle vara käckt? Nej, nu åker vi hem. Ja, nu far vi hem. Nej, men jag vill inte gå av Rami. Nej! Så, håll med allesammans. Ja, kolla, kolla. Femmelsa! 1, 2, 3. Ja, men välkomna tillbaka. Hur har ni haft det på er tidsresa? Ja, det var riktigt coolt. Så nu förstår ni allting? Ja, typ. Underbart. Men var är Magnus någonstans? Mängi. Julos mängi.